Välkomna till nyheter på lätt svenska. Här kan ni träna er hörförståelse med nyheter upplästa med långsam och tydlig röst. Dessutom får ni en film eller en bild till varje nyhet som ökar er förståelse. Dessutom får ni en ordlista med svåra ord som är förklarade på lätt svenska. Plus 1 till 2 frågor till varje nyhet och en diskussionsfråga som ni kan skriva er åsikt om i filmens kommentarsfält. Och kanske på så sätt skapa en diskussion och samtidigt träna på att skriva. Ni hittar svaren till frågorna under filmen. Dagens första nyhet har rubriken "Förslag kan vara dåligt för barn". Först tittar vi på vår ordlista. Bidrag. Här i nyheten handlar det om pengar som man får från en myndighet när man inte har tillräckligt med egna pengar för att klara sig. Myndighet, det är en organisation som staten ansvarar för och som jobbar med olika frågor, till exempel ekonomi, hälsa eller skola. Vi har exempelvis Arbetsförmedlingen, vi har Försäkringskassan, det är olika myndigheter. Försörjningsstöd, det är pengar, bidrag som kommunen ger till personer som inte har tillräckligt med pengar till mat, boende och andra viktiga saker. En utredning, det är när man undersöker något noga för att ta reda på fakta eller komma med förslag till lösningar. Riksdagen, det är Sveriges parlament där politiker bestämmer om lagar och regler i landet. Sveriges riksdag är i Stockholm. Vi har riksdagshuset i Stockholm. Här kommer vår första nyhet. I Sverige kan personer som inte har så mycket pengar få ekonomisk hjälp från myndigheterna med så kallade bidrag. Regeringen och Sverigedemokraterna vill minska mängden bidrag. De tycker att fler människor ska arbeta istället för att ta bidrag. Regeringen menar att fler personer kommer att vilja jobba om det lönar sig bättre att få bidrag. Och att det lönar sig, det betyder att det är värt det att jobba. För om man får lika mycket pengar i bidrag, då lönar det sig inte att jobba. Då kan man lika bra sitta hemma och titta på Netflix istället för att jobba. Eller hur? Nu finns ett nytt förslag på hur bidragen kan minskas. Men förslag kan betyda vissa risker. Det säger Maria Hemström Hemmingsson som har arbetat med förslagen. Om bidragen minskar kan det påverka barnens rätt till ett bra liv negativt. Ett av förslagen är att sänka bidraget som heter försörjningsstöd. Då skulle familjer med många barn få mindre pengar än tidigare. Och det kan leda till att barn inte har råd med kläder, mat eller att ha någonstans att bo. De kanske inte heller kan vara med och delta i fritidsaktiviteter som ju också kostar.
Risken finns också att fler barn börjar begå brott. Regeringens utredning gör mig rädd. Barn i fattiga familjer kan bli ännu fattigare, säger Maj Karlsson, politiker från Vänsterpartiet. Anna Tenje, minister i regeringen, säger att hon är tacksam för förslagen. Hon vet ännu inte vilket förslag regeringen kommer att välja. När ett förslag är klart ska riksdagen rösta om det. Okej, det var första nyheten. Vi tittar på frågorna. Vi har en fråga till nyheten. Varför kan det skapa problem att sänka bidraget till familjer med många barn? Vad kan det få för problem? Vad kan det skapa för problem? Och nummer 2 är en diskussionsfråga där ni kan tycka till med era åsikter. Vad tycker du att regeringen borde göra för att fler ska vilja arbeta utan att barn drabbas negativt? För det är ju så att bidrag kostar ju pengar, eller hur? Vi måste få in pengar på något sätt. Vi måste aktivera fler människor så att de börjar jobba och kan försörja sig själva. Sen förstår jag också att det finns familjer som verkligen behöver bidrag. Men har ni någon bra lösning på detta? Skriv och kommentera. Innan vi går vidare så har jag en positiv nyhet, och det är att jag är klar med ett nytt häfte som heter Träna läsförståelse. Och nu går det att köpa ett paket med 3 häften. Träna läsförståelse som har 28 texter och frågor till texterna och ett facit så att man själv kan rätta uppgifterna. Så ni kan träna er läsförståelse. Ett häfte med 21 skrivövningar med QR-koder till mina filmer och min studieplanerare med de bästa studieteknikstipsen, planera dina studier, grammatikregler, grammatikövningar och textmallar. Ni laddar ner böckerna som pdf-filer som ni själva kan skriva ut eller läsa i er dator eller mobil. Så det är inga fysiska böcker. Det går också bra att bara köpa mitt Träna läsförståelsehäfte för 149 kronor. Klicka på länkarna om ni är intresserade. Vi går vidare. Vi har kommit till dagens andra nyhet. Och den har rubriken Säpo varnar för hot mot Sverige. Och Säpo är Sveriges speciella polis som jobbar med säkerhet. Precis som i USA vi har FBI eller CIA, så har Sverige Säpo som är en underrättelsetjänst, polis som har koll på vad som händer, vilka hot det finns mot Sverige. Ordlistan, vi har säkerhet, det betyder att vara trygg och skyddad från faror och hot. Vi vill ha bra säkerhet här i Sverige, eller hur? En attack, det är när någon med våld försöker skada eller angripa, attackera någon annan. Islamistisk är en person eller en grupp som tycker att samhället ska styras av stränga religiösa regler från islam. Högerextrem är en person eller en grupp med mycket extrema idéer som ofta är emot. Alltså man hatar demokrati och tycker illa om personer från andra kulturer eller andra länder. Terror, det är våld och hot som används för att skrämma människor eller för att påverka ett land
eller en regering. Här kommer nyheten. Säkerheten i Sverige är hotad. Det finns även en risk för att hoten kommer att öka i framtiden. Situationen är allvarlig, säger Charlotte von Essen som är chef på myndigheten Säpo. Säpo jobbar för att skydda Sverige och stoppa personer som vill göra landet illa, som vill skada oss, som vill göra attacker på Sverige. Det största hotet mot Sverige just nu kommer från Ryssland. Ryssland kan försöka skada Sverige genom att attackera våra datorer eller attackera internet. Även Kina och Iran kan göra liknande attacker enligt Säpo. Det finns också risk för terrorattacker mot Sverige från våldsamma grupper. Hoten kommer både från islamistiska och högerextrema grupper, säger Säpo. Ytterligare hot är att allt fler unga personer tillbringar mycket tid på internet. De tittar på våldsamma filmer, våldsamma bilder. Och det kan göra att vissa unga vill använda våld på riktigt. Detta menar Säpo också. Då har vi kommit till frågorna till vår nyhet. Första frågan. Från vilket land kommer det största hotet mot Sverige enligt Säpo? Fråga 2. Varför ökar risken att vissa unga vill använda våld på riktigt? Och diskussionsfrågan är, varför tror du att risken för hot mot Sverige har ökat mycket de senaste åren? Ni hittar rätt svar till de vanliga frågorna i filmen eller i filmbeskrivningen, medan ni gärna får diskutera diskussionsfrågorna i kommentarsfälten. Tack för att ni tittar på Nyheter på lätt svenska. Vi ses i nästa sändning.